Hej, idag tänkte jag att jag skulle börja en ny videoserie. Jag gillar ju trading och framförallt om jag slipper göra tradingen själv, så att man har en tradingrobot eller en motsvarande som sköter det åt mig. Det passar mig alldeles ypperligt för jag är inte så noga med att sitta och läsa massa diagram och det ena med det tredje och det blir för mycket känslor inblandat och då kan det bli fel. Jag har genom åren provat rätt mycket olika tradingrobotar, men jag har faktiskt aldrig hittat någonting som jag har känt att i längden varit bra. Nu har jag dock hittat någonting som jag tycker funkar väldigt bra. Jag har inte kört det sådär våldsamt länge, men so far so good säger man, så jag tänkte att jag ska visa vad det är. Och det är 3 kommas, eller 3 kommas heter det. Så låt mig gå över till deras webbsida så fortsätter vi där. Så där då är vi på 3 kommas webbsida och 3 kommas är en plattform där du kan hitta tradingrobotar och du kan hitta signaler för kryptotrading och där finns så du kan koppla ihop dina, om du har flera olika exchanges som du trader på, så du tradar ifrån bara ifrån 3 kommas. Du behöver inte logga in på flera olika. Du gör det via API-nycklar. Och det finns massa olika sorters tradingrobotar och det finns mer avancerade tradingverktyg som du kan använda då via dina API-nycklar till din vanliga exchange. Och det är ett ryskt företag. Det startades 2017 då när jag började med tradingrobotar. Tittade jag på detta också, men då var det ingenting för mig och det har utvecklats väldigt, väldigt mycket sedan dess. Och det finns enormt mycket i det, men det är också väldigt användarvänligt. Vilket har gjort då att jag har valt att prova igen med denna. Vi ska se lite om de, ja, det finns ju som de säger här då tradingbots för alla nivåer på traders. Och det ska jag visa senare i en video hur man sätter upp en förprogrammerad väldigt enkel. Och de har massa olika strategier hur man kan trada, så det är bara att applicera. Och kunderna gillar det då förstås, säger de på sin webbsida. Det vore jävligt konstigt om de sa att de inte gillar det då. Ta lite om features. Vad som finns där då, det är de har DCA-bot, det är det jag har använt. DCA är en förkortning som står för Dollar Cost Averaging. Det är att när priset går ner så köper den på sig mer krypto för att få ett lägre snittanskaffningsvärde och för att lättare kunna komma ur den traden sen. Smart trade är att du kan trada via API-nycklar via deras webbsida då till din, till exempel Binance eller vad du nu använder. Gradebot, det är något som jag också har använt några olika gånger. Du kan sätta in att du ska, om marknaden går väldigt sideways som det heter, att den inte går varken väldigt mycket uppåt eller väldigt mycket ner, utan går mest lite upp och lite ner, lite upp och lite ner. Då kan man ställa in att den ska trada i ett visst range då, mellan vilka nivåer man önskar då. TradingView, du kan få en otroligt mycket mer avancerad sådana här diagram och verktyg för att kolla in om man nu gillar att hålla på och titta på diagram och sånt som jag inte gillar. Options, du kan trada options. Jag har länge letat efter något, men jag har inte riktigt hittat någonting. Jag har inte satt mig in i denna ännu. Trading Terminal, det är en mer avancerad trading än de flesta exchanger då. Så kopplar du dina API-nycklar hit så kan du ha mer möjligheter med den här. Här är då kryptosignaler och kan visa lite vilka exchanger-börser som du kan handla på då. De är partner med Binance, så där finns det då mest, du kan koppla olika, 3 olika, använda deras olika wallets där då. Binance är den största exchangen när det kommer till tradingvolym då, vilket är väldigt bra om man ska trada. För är det mycket volym så är det mycket lättare att få igenom sina trades då. FTX är ju också en väldigt stor som de har, men om man tittar på volymen här då så är ju det 101 miljarder, 101 miljarder precis, dollar och 37 på tvåan då. Hur många olika tradingbolag har de? 1212. Så det säger sig självt att det är en väldigt stor, så jag använder den här ut länge. Och här är då, jag tror jag räknat till 17 stycken här då, så det finns
sannolikt för de flesta användarna. Den kostar lite att använda, men det bästa är att man kan använda den gratis också, vilket jag gör. Jag ska lägga en länk i videobeskrivningen nedan som man kan använda för att få först använda den 3 dagar fullt, fulla versionen, och sen är det gratis då. Och då får man lov till att använda en dollar cost averaging bot och en grid bot och en optionsbot då. Sen kan man använda lite annat då. Den har inte paper trading då. Då måste man gå upp på advanced om man vill ha det. Paper trading innebär att du tradar på låtsas. Det är riktiga värden och priser på så, men låtsas pengar. Om man vill göra egna robotar och testa innan man kör, så kan det ju vara väldigt bra då, så man känner att det här var bra. Och då, men då måste man köpa den då. Så det är vad som finns. Det finns ganska mycket information och utbildning och dokumenteringar för att hur man ställer in sina robotar. Så den funkar väldigt bra. Vi ska titta lite på min robot som jag har kört då. Jag började använda denna 15 juli. Idag är det 31 augusti. Jag satte bara in $150 till att börja med att trada ett par. Så sen under den första månaden så gjorde jag 2 små insättningar till och kom upp till $335. Och på den första månaden så blev förtjänsten 28,5% om jag räknade på 335 då, som var det totala insättningen. Den blev egentligen faktiskt lite högre med tanke på att jag har satt börja med lite lägre belopp då, men man ska ju inte håsa upp något allt för mycket i onödan då. Och sen efter den månaden 16 augusti för 15 dagar sedan så satte jag in, så jag hade $1,000 i då, och då hade jag satt in totalt $885 eller någonting sånt där. Vi kan titta lite på vad resultatet har blivit sedan dess. Här, nu är vi på dashboarden och jag har då kopplat mitt Binance-konto. Då visar den vad man har på sitt Binance-konto, på sin spot wallet och future och vad det nu är som en tillgång till då, vad man ger för tillgång i sina API-nycklar. Men om man bara ska träffa vanlig crypto så är det spot walleten som den ska ha tillgång till. Och så då ser man, jag har lite olika här då, men det är ju, jag tradar med USD Tether då, den som är här. Och den botten som är, den använder väldigt mycket olika, men vi kommer till den lite senare. Jag visar den då, jag kan lägga till fler exchange om jag vill, jag har bara Binance just nu, så är det där. Smart Trade, det är ju då när man kan använda sitt egen exchange Binance i mitt fall för att trada på den via API-nycklarna. Och då får man då upp en trading view här då, det säger att det är Binance och det är på Bitcoin och så är det då Ethereum eller Ether mot på Bitcoin då. Och så har man då kursen här, det är en ganska trevlig utveckling här att den har gått upp idag då. Och då kan man, ska vi se om jag kan scrolla ner lite här. Då kan man trada här, men det är inte det vi ska göra, så vi tittar inte mer på det. Terminal är då ännu mer avancerat, vi tittar inte på det, för det är inte det vi ska göra. Och här har man då de olika bottarna man kan välja mellan. Klickar man då på DCA-bot så kommer det då upp en herrans massa som man kan välja då. Här kan man då göra lite inställningar då. Ja, det är Binance jag har och jag vill trada USDT, för det är det som är mest volym på. Så kan man välja specifika par om man nu vill göra det, när man vill titta det och det ena med det andra. Om man vill ha en bot som har ett träda på ett par, single pair eller multipair med många då, man kan få välja olika, eller om du vill ha båda, men jag vill bara ha det. Och lång betyder att det är, man tror att det är en trend som är på väg uppåt, att kurserna ska gå upp, vilket jag tror att krypto kommer gå upp i några månader till förhoppningsvis. Short, det är då om den är på väg åt andra hållet förstås, man kan få båda. Days running, hur länge den har varit igång. Det är väldigt viktigt för mig att den har varit med ett tag, så jag valde 74 eller 75 dagar jag skulle ha, men det, för de har varit igång 2,5 månader, då kan man åtminstone se om det funkar. Kollar man då på de bästa här så
har de gjort nästan 30% på den senaste månaden då. Här kan vi se att detta är en singel. Bot lyckas det lite konstigt jag valt här då. För det är Solana. Och detta är en annan single pair då. Det förstår inte varför de kom ut där, men det spelar mindre roll. Här har vi då en med många då. Det ser vi här. Blub, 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 blub. Det är 215-20 stycken olika. Det är nog rubbet typ då. Sånt som jag har. Så kan man då välja då om man hittar någon som man gillar. Man får givetvis kanske sätta sig in lite i det. Lite mer vad det är för något. Att jag inte väljer den med ett par, det är ju, blir man låst i den så händer det ju liksom ingenting mer. Och bara välja ett par, det som det här då Solana, då kunde man väl valt att bara köpa lite Solana för att man tror att det ska gå upp. Så jag väljer en annan, men den kan man inte hitta här nu. Det gör man bara när man skapar sitt nya konto, vilket jag ska visa i en senare video då. Så här finns det ju hur mycket tradingrobotar som helst. Kan man gå till gridbot. Här kan man då skapa sin egen gridbot. Så man ser de här linjerna som går horisontellt så här. Då är det olika nivåer som man ska handla och köpa på. Och jag går inte in mer på det för det är inte den vi ska använda. Det finns videor som förklarar hur det funkar om man vill använda det. Optionsbot. Vi kan bara ta en titt lite snabbt på det. Så med den så ska man gissa då liksom vad priset kommer vara vid en specifik tidpunkt. Och då kan man då tjäna pengar på något sätt på det. Jag har inte satt mig in i det heller. Så vi ska gå in och titta på min bot istället. Så då har vi kommit in på min bot. Och det är den som är här nere. Detta är min tradingbot. Så den ser väl kanske inte så fasansfull ut som man kan tänka sig att en tradingrobot ska göra då. My Composite Bot är ett standardnamn som den heter och att det är lång. Lång är ju då att man tror att den ska gå uppåt. Jag går igenom de här när jag visar hur man gör. Men vad jag gjorde den 16 augusti när jag hade kört en månad var ju att jag satt in lite extra pengar. Och efter det, eller samtidigt då, så gjorde jag om jag hade mer pengar så att den kunde få trada med tre olika par samtidigt istället för bara ett. Och jag kunde ju ha valt att köra med större insats på ett par, men om man då fastnar över några dagar när det gått ner lite, om man bara har ett par, då blir det ju ingenting då. Då är det bättre att sprida det på lite fler par så att man har botten och jobbar mest hela tiden. Det viktiga med den här är att marknaden måste gå ner i det här fallet 3% innan, eller åtminstone i de tradingparen som man ska ha innan man köper och gör någonting på det. Så går det bara uppåt utan att gå ner någonting så köper den ingenting. För då vet den att det kommer snart en dipp och då vill den inte göra det. Så den väntar tills den har dippat 3% innan man köper igen då. Här finns lite av paren. Här visar den att jag har en trade igång just nu. Men vi ska inte titta på det nu, men vi kan ju titta på statistiken. Det kan ju vara ganska intressant att titta på då. Här ser man då, den börjar då, det är 30 dagar, så den börjar den 2 augusti då. Och då låg den på 5,40 den dagen. Och så har den jobbat sig uppåt, gör den här då. Nu visar den inte allt sen början, för det är bara de här dagarna. Men man ser åtminstone att det går uppåt. Här är då profit by day, hur mycket den har tjänat per dag. Då, som mest har den då tjänat $33 på en dag. Och det har väl varit en, två, tre dagar utan någonting. Det kan ha varit att den har antingen legat i drawdown som det kallas. Eller att den har väntat. Här vet jag att den väntade på läge att köpa. Och så tjänar den lite efter det då. Här kan man även få se vilka par som den har tradat på. Vi kan göra ett litet räkneexempel. Den 16 augusti som sagt, då satte jag ju in lite mer pengar. Så det är det pengarna jag har in i nu då. Om vi tittar nu så har den gett 249,21. Om vi räknar på det, 249,21 minus det som det var den 16 augusti, 70,55. Minus 70,55. Då får vi fram det som den har tjänat sen jag började trada då med $1000 i kapital. För det var inklusive, jag hade ju tjänat $115 fram till dess. Så
Då har jag tjänat 178,66 dollar fram tills nu. Om vi då delar det med 1000, så betyder det att jag har tjänat 17,9% på 15 dagar. Och för att få det till en månad, då, detta är ju teoretiskt, men för att dubbla det eftersom jag har 15 dagar, då skulle den ha gjort 35% om den fortsätter likadant i 15 dagar till. Då blir det 35% på en månad, och det är ju i sådana fall helt fantastiskt. Jag gjorde ju 28,5 första månaden, så det kanske inte är omöjligt. Ska man veta det då, att historiska resultat är absolut inga garantier för framtida resultat. Men än så länge så har jag inte haft en endaste trade som har tagit en stopploss. Vilket är väldigt, väldigt bra. För tar man en stopploss så betyder det att man förlorar lite. Så det ska man helst inte göra. Här kan vi tydligt se då att jag kör på gratisvarianten. Att min period har gått ut så att den är på gratis. Så jag tycker att detta är en väldigt bra och enkel användbar tradingrobot so far. Vill man prova den så kan man använda länken i videobeskrivningen nedan. Och behöver man hjälp kan man bara höra av sig, så väntar man också så får man en video som visar hur man hittar just den här roboten som jag har använt, som är väldigt framgångsrik. Så jag tackar för visat intresse och önskar fortsatt trevlig dag. Hej!